I veckans blåljus Östergötland. Vi visar övervakningsfilmen från rånet mot Netto på fredagen. Har du tips om händelsen? En tredje person har häktats, misstänkt för mordet på Slöjdgatan. Och ett flertal svenskar har rest ner till inbördeskriget i Syrien. Vi pratar med polisen om hur man motverkar rekryteringen. Välkomna till veckans avsnitt av Blåljus. Vi står här på parkeringen vid Nettobutiken i Skäggetorp. En rånare slår på fredagskvällen till mot den här butiken och han tvingar till sig pengar från både kassapersonalen och dessutom kunder som står i kön och väntar på att betala. Han fastnar på övervakningsfilmen och nu är polisens förhoppning att ni tittare kan hjälpa till att leda polisen vidare i det här fallet. Nyo då så har ju Nettobutiken bakom mig här drabbats av ett väpnat rån. Och fredag den 8, strax före klockan 20 på kvällen, så kommer en ensam gärningsman in i butiken. Går fram till kassalinjen där och kastar över en bag till expediterna. Hotar med en pistol. Och tvingar då butikspersonalen där att lägga i kassapengarna i den här väskan han har slängt in. I någon form av desperation efter att få pengar, så mycket pengar som möjligt, så tar den här rånaren tillfället i akt att tvinga ett par kunder att också lägga pengar i den här väskan. Så det skulle jag utgå ifrån är helt enkelt en desperation efter att få så mycket pengar med sig som möjligt. Och det är ju en utveckling av råntillvägagångssättet som vi inte är vana vid att det ser ut på det sättet. Det är en av kunderna som vi har varit i kontakt med, medan den andra rånade kunden har vi inte fått någon kontakt med än. Vi vet inte vem den personen är. Och där är vi ju jätteangelägna förstås att komma i kontakt med den människan. Sen ser man den här mannen lämna butiken. Vet ni någonting om var han tar vägen? I nuläget vet vi inte var han har tagit vägen och vi vet i nuläget inte heller hur han har försvunnit ifrån platsen. När rånaren försvinner ut ur butiken så bör han ha mött par som är på väg in i butiken. Och det är en man och en kvinna. Och mannen har en svartvit rutig typ skjorta, jacka på sig och håret i en hästsvans. Och det paret är vi också väldigt intresserade av att komma i kontakt med. Signalementet är en bedömt yngre kille. Man skulle uppskattningsvis kunna säga någonstans i övre tonåren. En kille som sagt var ganska smal till kroppsbyggnaden. Ungefär 170-175 cm lång. Vad vet ni om det här vapnet som rånaren har med sig? Vi vet i nuläget ingenting om vapnet mer än att det är en pistol. Sen inkommer det tips, gör det, ifrån allmänheten. Tips som ju är förstås oerhört värdefulla för oss och också mycket intressanta. Så de tipsen försöker vi givetvis följa upp och som det brukar sägas, lägga pussel med de pusselbitar som vi har och de pusselbitar vi får in, så får vi se om det blir någon bild framgent här. Och ni vill ha mer tips här, vad är det som kan vara intressant? Det är ju så rent allmänt då att lösa den brottslighet som samhället utsätts för är inte bara polisens arbetsuppgift utan det är hela samhällets angelägenhet kan man säga. Så vi är ju otroligt både intresserade av att få kontakt med allmänheten och
vittnen som har någonting, någon information de kan lämna till oss. Vi är både intresserade och beroende av de uppgifterna för att kunna komma framåt i en sån här utredning. På torsdagskvällen så utsätts Hemköpsbutiken på Gamla Lasarettsgatan i Norrköping för ett rån. Det handlar om en ensam gärningsman som tros ha kommit in i butiken från en korridor som leder in till Gamla Lasarettet. Genom att gå igenom filmer från övervakningskameror i butiken så har polisen kunnat se att mannen gick raka vägen fram till kassan och tvingade till sig pengar från kassabiträdet. Det är fortfarande oklart om rånaren var beväpnad. När mannen tagit vad han ville ha försvann han ut ur butiken igen. Enligt polisen så tog han samma väg som han kommit in i butiken. Och där upphör spåren efter gärningsmannen. Gärningsmannen beskrivs vara i 25-årsåldern. Han ska vara klädd i ljusa jeans, mörk jacka med uppdragen krage. Och under jackan så tros han ha haft en grå luvtröja. Han tros också ha burit keps vid tillfället för rånet. Polisen har till blåljus avböjt att kommentera händelsen ytterligare, men man är intresserad av iakttagelser från allmänheten, både från butiken och från området kring den. Har du tips att lämna, ring polisen på 114 14. På måndagen så häktades en tredje man, en 24-åring, för inblandning i mordet på Slöjdgatan. Han greps den 8 maj vid 21:30 och på måndagen så häktades 24-åringen som på sannolika skäl misstänkt för mordet på Slöjdgatan som begicks den 3 mars i år. Vid samma förhandling så blev 24-åringen även häktad för att den 8 december förra året har misshandlat 24-åringen som senare mördades. Vid det tillfället ska även en 21-årig man som nu sitter häktad ha deltagit. 24-åringen som nekar till anklagelserna har ett brottsligt förflutet. Han har dömts för en rad brott som rån, övergrepp i rättssak, olaga hot och medhjälp till bedrägeri. Han har enligt Korrens källor länge rört sig i kretsen kring de kriminella gängen M16 och Black Cobra. Sedan tidigare så sitter en 28-årig man häktad för mordet på Slöjdgatan. Även en 21-årig man ska enligt Korrens källor vara misstänkt för inblandning i dådet. Formellt sett så är 21-åringen dock endast häktad för att ha deltagit i den grova misshandeln på Fodergatan den 8 december. Åtal mot de tre männen ska vara väckt senast den 22 maj och det råder för tillfället yppande förbud i utredningen, vilket gör att polisen och åklagare är väldigt förtegna om detaljer i ärendet. Och stanna kvar vid tvn, för efter pausen så pratar vi med polisen om arbetet med att hindra rekrytering av unga svenskar till konflikten i Syrien. Den 49-årige man som avlossade två skott mot en 34-årig man vid Skäggetorp centrum på fredagskvällen den 24 april åtalas nu för mordförsök. Enligt kammaråklagare Helene Gestrin så ska 49-åringen ha sökt upp mannen utanför en restaurang i området. Han hade en laddad revolver som han bar dold i sina kläder. Utanför restaurangen så avlossade 49-åringen flera skott. Två av skotten träffade 34-åringen i buken. Och att skadorna inte blev värre beror på att 49-åringen valt att ladda revolvern med patroner vars kaliber avvek från revolverns kaliber. Det gjorde att kulorna träffade 34-åringen med lägre energi och alltså lägre hastighet. Brottsoffret ska enligt poliskällor ha en ledande roll i det kriminella gänget Black Cobra. I förhör så har 49-åringen som nu sitter häktad i väntan på rättegång nekat till brott och åberopat nödvärn. De senaste åren så har omkring 20 000 personer rest ner till det krigsdrabbade Syrien för att delta i inbördeskriget som pågår där.
Och en del av dem som reser ner väljer att ansluta sig till den jihadistiska organisationen Islamiska staten. Även svenskar reser ner till Syrien för att strida och nu arbetar Linköpingspolisen aktivt för att stoppa den här rekryteringen. Vad vi vet, än så länge så har vi inte haft någon härifrån som har rest iväg. Vi vet om att det har funnits försök att rekrytera, men inte något bekräftat fall som åkt iväg då. Och ska man säga annars arbetet generellt sett så är det ju en bred samverkan för att försöka hitta de här individerna som då eventuellt är på gång att resa. Polisen är en del, men det finns många andra aktörer här också där kommunen finns med som en stor spelare till exempel. Där man kan stärka sig skolvärlden som är de som kanske upptäcker en radikalisering ganska så tidigt. Så att det är mycket samverkan mellan oss för att hitta de här. Kan du säga något konkret om hur ni jobbar? Ja, det är just det. Vi har täta kontakter och vi har ju kontakter sedan den här sociala oron drog igång i Linköping. Sedan något år tillbaka så har vi ju regelbundna träffar varje vecka. Polis, kommun bland annat och ett antal andra aktörer där vi pratar om dels sociala oro men även vävt in den här våldsbejakande extremismen i det för att ha känselspröten ute hela tiden. Och sagt, glädjen än så länge i Linköping så verkar inte någon åka iväg då. Du har ju nyligen kommit hem från Göteborg där man då har haft den här formen av problem också, kanske längre tid än funnits i Linköping. Hur jobbar de då som du som polis här kan lära dig av dem? Ja, men det är precis som du säger, det var ett forum för kommuner framförallt men även en viss polisiär del. Så syftet där var att se hur jobbar kommunerna framförallt i västra Sverige. Och som du var inne på, Göteborg har ju haft större problem. De har haft ganska många som har rest iväg och även till viss del kommit hem därifrån. Men de trycker också väldigt mycket på att man får se hela bilden här. De försöker på alla sätt att få folk att inte åka till de här krigshärdarna givetvis. Genom mycket samtal. Och i vissa fall så har vi även tagit verktyget, alltså lagen om vård av unga. Att hållit kvar dem i Sverige så för att man inte ska åka iväg då. Vilket är ett verktyg du kan använda upp till alla fall när man är 21 år ungefär. Därutöver så går det inte det. Men de har byggt väldigt mycket på samtal. Försöka övertala personen på olika sätt och vis. Med hjälp av anhöriga, med hjälp av polisen, socialtjänsten och även moskéer, imamer och sånt. För att försöka övertyga folk om att det här är en fantastiskt dålig idé att åka iväg. Ja, frågan om man ska stoppa fler svenskar från att aktivt blanda sig i den våldsamma konflikten i Syrien är minst sagt aktuell. Polisen har fått in uppgifter om att flera rekryteringsförsök ska ha gjorts i Skäggetorp i Linköping. Och oftast är det personer i samhällets ytterkant som man vill locka till sig. Den här gruppen människor som åker ner så är det de flesta är just sådana med kriminaliteten som vi har i social insatsgrupp. Rotlösa, utanförskap, en del kriminalitet. Sökande, det är den stora mängden folk man försöker värva. Sen kan det ibland vara enstaka kvinnor och ibland några som är mer lärda. Men den stora delen är den här gruppen människor som är lättast att lura så att säga. För det är många falska förespeglingar om pengar. Och de har ju på nätet rätt mycket inlägg som alltså är filmer och sådär som ska visa hur fantastiskt det här livet är och allting är ju bara bluff. Det går ju åt pipan för de allra flesta av de här. När inrikesminister Anders Ygeman nyligen besökte Skäggetorp kunde han avslöja att den svenska regeringen just nu arbetar med ett lagförslag som ska förbjuda så kallade terrorresor. Men det är ju naturligtvis så att vi har ett par hundra som är ute och strider i utlandet. De har ju rekryterats på olika platser i landet. Nu ska vi göra det olagligt. Rekrytering, finansiering, organisering av terrorkrigsresor ska kriminaliseras. Innan det här årets slut ska vi ha lagstiftning på plats. Och det här är ett lagförslag som välkomnas av Östgötapolisen. Någonting måste ju ske, sen stoppar vi kanske inte de allra värsta. Men det kan ändå vara en signal till de som är i början av en sån här utveckling att det här blir nog jobbigt. En lag är en sak, sen gäller ju att den får någon form av verkan också. Tror att den kommer att bli effektiv? Ja, det beror helt på vad lagen säger. I Sverige brukar vi ta någon lagom variant och då kan jag ju vara lite tveksam. Jag tycker att det svenska samhället, vi är tagen lite på sängen. Helt plötsligt har mycket problem som har funnits långt bort har kommit väldigt nära. Vi har levt lite i en sandlåda med trygghet, den är lite rubbad nu. Så vi får se, men förmodligen kan det leda till något bättre beredskap på olika händelser. Är du oroad över den utvecklingen? Nej, men det är en utmaning för hela samhället. Tack
för att ni har tittat på Blåljus den här veckan. Glöm inte bort att det finns på sociala medier, Twitter och på Facebook där ni kan gå in och ta kontakt med oss på redaktionen. Sen finns vi ju på YouTube också där ni kan se ett arkiv med blåljusavsnitt sedan flera år tillbaka. Ha det nu bra till nästa onsdag då vi är tillbaka med ett nytt avsnitt. Hej då!